Emils pappa? Yes. Nej, han har ingen kontakt med Emil. He doesn't have contact with you? No. Inte med Emil. Right. That's kind of sad for you, I'm sure. And not contact with the child? Nej. No. Han vill inte. He doesn't want to. Jag har försökt att ta kontakt med honom. But he doesn't answer. Nej. Mm. Jag åkte till Hudiksvall två gånger på en månad. Och andra gången så ringde jag honom och sa att nu längtar Emily så mycket efter dig och jag vill att ni ska träffas. Och han sa att det var okej, jag lånar pengar för jag hade inga pengar. Och han har packat sin lilla ryggsäck med sina saker i. Och så skulle han komma och hämta henne. Och så kommer han inte. Och han är inte av sig. Jag försöker ringa honom på mobiltelefonen och på den vanliga telefonen. Men jag får inte tag på honom. Jag var där i 2,5 veckor och försökte ta på honom. Och ni gick inte. Han hade stängt av telefonen. Så jag sa, jag har aldrig gråtit så mycket i hela mitt liv som jag gjorde då. Och jag var där 2,5 veckor. Och kände att nu är det nog, nu räcker det. Jag skiter i honom. You know, it's a special thing that we have Emily here with us. We had no idea we would ever have any children here like this. And we want her here with you because she's a part of the program too. And we'll do everything that we can to be sure that there is a babysitter and that you will be able to be in the program. There'll be no more problem with this, no matter if I have to give a staff member to this job. You understand? Yes. We will break through on this. Okay, thank you very much. Okay, now can we open in our book to page 2? This is tremendously moving to me. I mean, I thought it would be good, but I never expected such greatness out of it. The first day I was thinking, what the hell did I go through all this for? 1 year, my whole staff worked for free. We worked hundreds of hours on this project, and I thought, maybe it's not going to be that good. It looks very tough as it is. Maybe I overstepped my bounds on this one. Maybe it'll never work. But now, in my fourth day, I'm so excited about it. Part of me thinks it's the best thing I've ever done in 20 years. Some of my staff members that have been with me 5 years say the same thing. This is the best work we have ever done. Some of the depth that we're going through with these kids, we are so amazed that they're willing to say the things that they're saying and do the things in the classroom that they're doing. We didn't expect to get this far so fast. Kursen är nu över. Andra och kortare utbildningar tar vid där ungdomarna lär sig se och identifiera sina negativa handlingsmönster och dess orsaker. De flesta kriminella handlingar i Sverige har begåtts av pojkar som har haft olika relation till sin pappa. Det är ett faktum alltså. Men hur ser verkligheten ut? På dagis och lågstadieskolor finns knappast manlig personal. Eftersom det betraktas som lågstatusjobb med dåliga löner. Det skulle istället borde betraktas som vara ett högst prioriterat jobb. Där man har både kvinnlig och manlig personal med speciella kunskaper att kunna avläsa signaler i god tid och arbeta förebyggande. Jag tror att ett stort problem är att vi inte har några bra positiva manliga förebilder i samhället. Och om man då arbetar in en bild där man säger att män är incestförövare, våldtäktsmän, hustrumisshandlare och allting annat och att i stort sett kan alla vara det, så skapar man en negativ, dålig identitet hos de tonårskillar som växer upp idag. Och därigenom får man också en grogrund för kriminalitet och narkomani och allt möjligt annat då. En förälder som tagit ett stort ansvar för såväl egna som andras barn är Ingvar Jensen, koncernchef för elektronikföretaget Elfa. Innan han blev sponsor för Frisikt let han hela familjen gå på kurs hos Sandy Levy. Min hustru och jag skilde oss för 6 år sedan. Vi levde åtskilda ett par år och efter ett tag kom vi underfund med att livet inte var så mycket gröna på andra sidan staketet. Vi började träffas igen och via några kurser hos Sandy Levy så flyttade vi ihop igen och återskapade vårt äktenskap. Sedan kom vi underfund med att även relationerna med barnen fungerade bättre när vi började att kommunicera. Och därför så fick vi ett infall att prova med hela familjen. Så att tre familjer Jensen i 3 generationer samlades en helg med Sandy Levy och hennes assistenter. Och det fungerade ganska bra
i början och blev ännu bättre senare när vi alla kunde säga allt om alla och alla visste att alla visste allt. Det vill säga vi började kommunicera i familjen. När jag senare fick höra talas om projektet Frisikt som ville få ungdomar att få ett meningsfullare liv så tändes idén att faktiskt sponsra det här och se att det fungerade. För att kunde det göra nytta i vår familj så kunde det säkert göra nytta i andra familjer. Ja, den här typen av projekt kan ju bli nästan lite vad som helst. De kan gå fantastiskt bra och det kan gå fantastiskt dåligt. Det är ett lotteri. Men jag tycker att man ska ta den risken. Därför att allting som ger ungdomar hopp och som gör att de kan bearbeta sina känslor, erfarenheter och tankar och allting annat på ett djupgående sätt, det är det jag tror det ger resultat. I came from Vancouver. I met Sandy in Vancouver and I came all the way to Sweden to learn about what she's doing. Sandy's doing something unique. The children in Vancouver who live on the streets are in desperate need for healing. And Sandy has found a beautiful way to take kids from a very desperate situation where many of them are addicted to drugs, prostitution, crime. And she's found a way to take them to a deep place in themselves where they feel empowered and willing to take responsibility for their life here. The purpose of the work is to join people together so that we really get in touch with the true meaning of joining and love of each person. And there's a lot beneath each person that never comes out. You know, they grow up and they feel very lonely all their life because they have never expressed or had a place to express the deepest part of themselves. So we work with that completely here, as well as looking for what would be the perfect work for this person. How could they truly express themselves 100% in the world of work, teaching them how to get a job in unusual ways, not just normal ways. En viktig del i projektet är yrkeslivsanpassning. Alla ungdomarna får hjälp att hitta egna mentorer och arbeten som intresserar dem. Vänster! Träna tjejer har legat i min tanke just för att de ofta är försvarslösa och är rädda för att gå ut. Och det var även många tjejer i min omgivning som berättade då att de var rädda och inte visste hur de skulle göra i vissa situationer. Och då kände jag att då kan jag ge dem någonting där för att jag har ju den kunskapen. Ja! Där! Tänk bara på. Distrahera ansiktet genom att klösa. Och sen sikta in det på skrevet. Och det är där själva huvudträffen kommer. Det är ofta där han kommer däcka. Ja, jo, jag vill att människor ska se för vem jag är och inte döma mig för vad jag har varit. Som det är när jag söker ett vanligt jobb så ser man alltså papper och straffade och varit kriminell och det. Men att se att det finns förändringar och verkligen se att jag är en kille att satsa på. Jag börjar klockan 8. Då börjar jag med att göra ordning. Buffén, salladsbuffén. Och det är väl ungefär 10 grönsaker ungefär. Och så är det en röra som ska göras. När jag ska vara klar 9:30. Det är mycket som man ska komma ihåg. Liksom. Eftersom jag bara varit här en vecka så känns det att jag måste hinna med. Jag vill sluta. Jo, jag vill sluta som kock på mitt eget krog, kanske. Är vi med dig? Ja, man börjar alltid med kartonger för att bygga upp en vägg. För att bra med plats. Så det är alltid det vi startar med lite snabbt och tjattar i. Ja. En med mjölk och en utan. En med och en utan. Jättetack. Ja, det är trivsamt. Jag gillar det. Mycket folk, man träffar folk hela tiden. Ja, det händer mycket. Arbeta, slita ut lite energi. Jag har mycket energi så jag behöver ladda av mig. Det är bra. Min del passar mig. Ja, kan lyfta. Kan jobba som fan. Ja, det är lugnare nu. Det har varit lite en kallfront här under höstperioden. Det var svårt att ta tag och... Ja, det var lite jobbigt då. Faktiskt. Det var rätt mycket så här, ångestattacker runt julen, så sen dess har det varit... Jag har ett jobb på växthuset där vi jobbar med kommunikation och behandling. Alla har vi någonting i vårat bagage från det förflutna som vi behöver jobba med och som vi behöver förlåta för att våga vara mer oss själva, våga vara mer naturlig, våga vara mer öppen och skapa det liv som vi verkligen vill ha